Grattis till segern, den satt långt inne. Ja, det gjorde den. Tycker Södertälje gör en jättefin match. De är individuellt skickliga och de klarar av att straffa oss i ett antal 1-1 lägen där. Så det var riktigt tuff historia. Vad var det som gjorde att ni ändå till slut vann i dina ögon? Alltså vad... Jag skulle vilja säga att vi täpper ändå till defensivt i andra halvlek. Och sen lyckas vi behålla lugnet fast vi spelar ganska risigt och klarar av att vara metodiska. Vi sätter avgörande skott och behåller lugnet i de lägen och det är matchen. Skyttet var ingen höjdare förresten? Nej, och det är därför det är tur att man spelar lite försvar också. Jalen Smith gör 25 poäng. Lyckas ändå vinna? Ja, alltså man kan inte stoppa Jonella, han är så pass skicklig. Man kan bara försöka göra det svårt för honom. Tänkte ni ungefär så här, låt han göra 25 poäng och så stoppar vi resten? Eller? Vi tänkte ungefär så här, att ta i allt vad ni kan och göra det så svårt som möjligt för honom. Så försöker vi vinna en basketmatch. Ja, ni har chans att vinna den nästa match. Ja, det har vi. Det bygger ju på det. Och det kommer ni göra, eller? Det får vi se. Det är två bra lag som möts och vi ska försöka spela försvar i 40 minuter igen då på torsdag. Ha det bra! Tack!